svaret helt enkelt. Så det här är okej, men du har rätt. Vi måste ju läsa först. Jag ska läsa upp stadgarna här. Men det är ju, vi kom nu in på det här ämbetet. Att vara urfolks kon kallar vi det. För jag tycker vi börjar med det. Ja, nu plötsligt kändes det att vi kom in. Men alltså, det här försnacket tycker jag inte du ska lägga ut på nätet med oss här. Du bestämmer att du är ju kon snart. Vi behöver tröska igenom det här ganska noggrant innan man lägger ut saker på nätet. För precis. Då kan det verka väldigt, väldigt flugigt. Precis, så att våra videos kan inte användas mot oss. Mm. Men nu kommer vi in på det här ämnet med vad innebär det att vara kon. Och det innebär ju då att för det första är det tre saker. En urfolkskon ser till att varje människas urfolksrättigheter tillgodoses. Och det är både genom FNs deklaration om urfolksrättigheter. Nej, som är, FN kan vi nog inte räkna med. Det är Rockefellers kompani. Ja, precis. FN har vi stängt till och med. Jag och Leif, vi har stängt FN. Så du behöver inte vara orolig om det. Men ändå så är det ju människor som har samlats där. Urfolksmänniskor har samlats där och bestämt bra saker. Och den här deklarationen om urfolksrättigheter är en av de bra sakerna som har bestämts utan att Rockefeller har sett det där. Va? Så det är därför vi använder den. För den är väldigt användbar. Och den är världslig. Och den andra saken som urfolkskon gör är att den, förutom FNs deklarationen om urfolksrättigheter, ser till att det här världsordningen som jag och Leif håller nu heter Gudalandet på svenska. Eller Godland på engelska. Ja. Och gudaländernas rättigheter handlar det om. Nummer två är gudaländernas rättigheter. Och det ska alla 7 miljarder människor ha. Det är det som jag och Leif arbetar med. Vi är världsordningens regenter, urfolksregenter. Och vi skapar avtal med alla med urfolksledare i alla stater i världen. Som ska se till att dessa 14 områden av världs folks rättigheter ska tillgodoses. Och de är följande. The rights of Godlanders. Self-governed biological identity structures as wealth creators. Number one. Har du ingenting på svenska till att börja med? Jo, men... Det är svårare att följa med. Du kan perfekt engelska. Jo, jag har gått i engelsk skola, men jag tycker ändå att... Jo, jag kan ta fram det. Du kan perfekt engelska. Vad är det för att skifta från ett språk till annat? Men det kommer ju ta en stund att leta upp det nu. Hur länge du levde i Rhodesia? Mina 5 första skolor. Ja. Mina 5 första skolor. Till ålder 10. 60 års. Förlåt? 6-11 års. 6-11. Betydelsefulla år för att forma en individ. Det var inte religion. Under ens min tid. Mm, det var lite före honom. Jag flygde helikopter för honom. Mm. Gazella. Så. Jag ska läsa upp dock på engelska först de här 14, för de är korta. Här är det bredare beskrivning på svenska.
För jag gjorde om den här engelska förbättrade nyligen. Den är lite bättre formulerad. Nummer 1. Och det så blir det också bra upprepning. Så de här 14 områdena för gudaländernas rättigheter. Istället för att ha det här diffusa mänskliga rättigheter som egentligen är slavarnas rättigheter. Ja, det är ju värdighet och inte värde som ska vara med. För FN skapade mänskliga rättigheter för att ta bort från människor deras konstitutionella rättigheter till sin egen nation, inom egen nation, och för att ta bort deras urfolksrättigheter. Väldigt smart drag. Och det återupprättar vi, plus att vi ger dem gudaländernas rättigheter. Och de är följande. Nummer 1. Self-governed biological identity structures as wealth creators. En gång till. Self-governed biological identity structures as wealth creators. Det är varje människa som är själv förvaltad biologisk, med dess biologiska identitetsstruktur, är välfärdsskapare. Kan du inte uttrycka det enklare och skriva människa istället för biologisk identitet? Nej, det räcker inte. För vi måste ju skydda människans biologiska identitet och dess födslorätt som just nu hotas. Och inom den här formuleringen så är ju väldigt mycket skyddat om människan. För nummer 1 är handlar om vårt arbete. Men vi har gått vidare. Och identitet. Vi har gått vidare att vi låter sig inte göra människans värde till dess arbete bara. Det är inte bara arbete som är människans värde. Så, nummer 2. Värdighet är en helt annan sak än värde. Precis. Nummer 2. Rules by verified and validated world's national and indigenous rulers. Så på engelska låter det bra. Rules, rulers and runes. Ru-ru-ru, ja. Det handlar om att vi skapar ru-ru-ru. Vit magi. Vi återtar. Och etablerar vit magi istället för den svarta dödskulten. Det här är kärleksordningen. Ja, men tre rona, det var ju ord där också. Ja, men i varje fall, den andra inkluderar inte runor, den inkluderar rules. Rules by verified. Ja, rules by verified and validated. Verifierade och validerade. Regler. Är det de som ska vara? Regler som har skapats av verifierade och validerade världs, nationella och urfolks rulers. Styrelsemän, ja. Rulers, vad är ett bra ord? Styrelsemän. Styrelsemän. Styrelskvinnor och styrelsemän, ja. Ledare. Ledare, ja. Ledare är ett bra ord. Härskare låter lite aggressivt. Ja, det låter lite kärvare, ja. Ledare, ja. No. Nummer 3. Independent national and indigenous banks with rune systems for safe wealth distribution. Du kan ju se den här svenska versionen. Den finns väldigt fint genomarbetad, men ändå ser det här formuleringen bättre. Så oberoende nationella och urfolksbanker som vi kommer kalla urbanker. Urbanker. With rune system for safe wealth distribution. Med runsystem. Det tror jag krånglar till det. Nej, det är väldigt enkelt. Det är väldigt enkelt system, väldigt enkelt genomförbar faktiskt. För safe wealth distribution. Om du direkt blir att du inte hänger med, så kan jag direkt säga att det fungerar genom att man fyller in blanketter bara varje månad och
bokför dem på urfolksföreningen. Och sen måste folkvalda i socknen konvertera dem. Och inga pengar som inte är konverterade av urfolk godkänd också är lagliga. Så enkelt är det. Det låter alltså om lokal folkmakt över ekonomi. Ja, vi bara säger att vi accepterar inte längre det här vapnet som de kallar pengar, som inte alls är pengar. Och vi återställer urfolksverifierad och validerad betalningsmedel. Och vi har redan i ett halvår etablerat det i Haninge. Och centralbanken har också fått sina runor. Så här ser de ut. Om du blev så förvirrad, då måste du se dem helt enkelt. Såna här remsor har Haninge fått. Och det är månadspeng till Rut, den där hennes basic inkomst. Baslön. Så runor för dig motsvarar kronor då alltså? En runa är 10 kronor. Och du kan se här att de har mottagit i Haninge kommun. Och vi har skapat också investeringar. Och professionella också konverteras. Har du fått något livstecken från kommunen? Oja. De vet ju att det här är lagliga pengar. Det har alla pengens kännetecken på sig. Den är på andra sidan också. För det som ni använder är inte lagliga pengar. Det har utgetts av Rothschild. Och det är helt fuskpengar. Det har ingen laglig överhuvudtaget verifierat eller validerat. Och de används ju bara för att ockupera människor och massmörda dem. Men du såg inte andra sidan av pengen. För det var bara första du såg. Det var början. Men på andra sidan finns också, här ser du hur man har en kommun. Här, det här bifogas pengen, du kan läsa den. Som en följesedel. Ja, det här är helhetssyn vi håller på med. Precis. Och det blir ju, och det här, ifall vi kommer att utlysa det här, det kan etableras väldigt fort faktiskt. Och det kommer att etableras fort, för människor kommer älska det. De kan ju skaffa mycket pengar rättvist. Ja, nu måste de ju sätta igång och arbeta med något hederligt vettigt, för det är inte så lätt. Det kommer ju ta tid, men vi måste sätta igång. Det kan inte göras utan att göras. De kommer att skylla oss röda kmerer på en gång, och det är ju inte så lätt. Det måste vara en frivillig deltagande i det där bylivet på landet. Jo, det är klart. Men det handlar nu om det här pengen. Vi ska visa bara andra sidan av pengen. Ja, men pengen måste ju ha någon motsvarighet i materiella ting. Ja. Och det är därför det behöver också finnas, först och främst så ska vi prata också med socken och med andra ansvariga. Att vi behöver införa parallellt också kupongsystem för nödvändigheterna. Här är det. Ser du, här finns pengens andra sida. Men alltså, har du något elektroniskt eller annat system för att hålla reda på de här alternativa penningmedlen? Begär nu inte för mycket av lilla mig.
inte bra nog. För... Det kan du fundera på. Precis. Ja. Så, och på andra sidan ska ju då de konvertera det här. För de har tvingat oss att använda nu helt olagliga Visakort och Mastercard och digitala pengar. De är helt olagliga, omänskliga. De har ingen folkrättslig befogenhet. Och nu använder de dessa för att massmörda oss. Ja, och det är frågan om att få människor att inse hur grundlurade vi har varit. Och det är inte så lätt för människor att ta emot att de är grundlurade. Så att hela vår civilisation lider av ett Stockholmssyndrom där vi har identifierat oss med våra förtryckare. Ja, Norrmalmssyndromet. Precis. Ja. Precis. Men det här är tillräckligt för att fort återskapa ordning. Enkelt och tillräckligt. Man behöver ha en liten mapp där man har föreningen som, och varje månad en gång eran förening skapar dessa också pengar. Fyller in de här också bladen och tar dem till eran socken folkfullmäktige och begär att de konverteras. För var och en av er som urfolk har rätt på grund av era mänskliga, heliga varande att erhålla basinkomst beroende på alla förfäders arbete och deras bedrift som de har skapat att i tusentals generationer överhuvudtaget vi har överlevt här. Va? Och vårdat våran mark och skapat dessa värden som finns här. Och vi har rätt till basinkomst utan någon arbetsinsats. Plus att vi har också såna här, utan basinkomst också, så har vi också care också, rehabiliterings också, pensions också. Det finns, man kan skriva in här olika. Sen dessutom finns det också, för här den första, ett och tvåan är monthly också och... Vilken också? Månads också. Månads också. Men här ser du, den här regeringskansliet så, fick den här alltså. Ja, nu så där på rak arm kommer jag inte ens kunna säga vad är det här för belopp, va? Men 1 × 10 upphöjd i 18. Det var Avogadros tal, va? Ja, det fick Riksbanken i Stockholm på 350 års dag för att bli världens urfolksbank. Det här är investering från vår urfolks världsbank till samarbete med Riksbanken. För att få dem, det är ett erbjudande att till dem att se på alternativet. Vi är alternativet. Ni behöver inte tro att det här är det enda möjliga att arbeta med Rothschilds. Vi har urfolksordningen, varsågod. Vi har skapat här också. Och då är det nian. Indigenous decentralization också. Det är en process att vi decentraliserar. Urfolket utlyser decentralisering. Och det heter, den processen heter indigenous decentralization. Och defense också. 10. Och stand down också. 11. Och det är olika belopp inskrivna där. Och det är bara fylla in. Och vi har all legitimitet och laglig rätt att göra det. Att återta våra system på det här viset. Alltså, har du tre olika sorters valutor? Eller vad? Nej, det är samma valuta. Det är bara olika post som de här pengarna är avsedda för att användas.
Och vi gav 1 triljon vir till Björn von Sydow för att få alla NATO och alla andra militära korporationer decentraliserade. Det finns video på det. Jättefint. På en konferens. Ska de nedrusta all krigsmaterial? Ja, och det får de pengar på. Det fick de 1 triljon vir, vilket betyder 10 triljoner vir. I bit av 3. Och, det krävs jävla grepp här, förstår ni. Ja, visst. Och så jag visar till er bara att vi kan använda det här vår urfolksbank och skapa medel för och hävda att vi har mycket mer laglig rätt ifall vi etablerar rättsligt. Och det har vi gjort. Men vi fortsätter här. Eller hade du någon mer fråga om Vir? Ja, jag tror det här är alldeles för vilt för att funka. Nej, tvärtom. Det är inte alls så vilt. Ja. Allt är dokumenterat och här finns dokument och allt är typ. Du måste inse din stora frihet, tror du. Inte så frihet heller. Vi kollar ju vad du gör. Du får inte vara vild faktiskt. Du får ju skapa kärleksordning som vi då hjälper dig. Och när man har slagit och boxats i 50 år som minst. Som Roland gjort, så fattar han liksom inte att han kan spänna av och fixa det här. Men det är ju otroliga möjligheter. Man kan ju åstadkomma allt vi behöver. Okej, men det var ju då trean. Indigenous National and Indigenous Banks with Rune Systems for Safe Wealth Distribution. Vi går till fyran nu. Men jag upplever inte att vi har något ordentligt embryo för det där. Alltså. Jag har till exempel, när jag funderar på att man måste ta bort sina pengar i maximal grad från Nordbanken och Swedbank och allt vad de här gangsterledda sysslar med, då konstaterar jag att jag hittade bara 3 ekonomiska institutioner i Sverige som anständigt att plocka över pengarna till. Det Ekobanken i Södertälje, grundad utav antroposofer, och där alltså chefdirektören tror jag får 30 000 i månaden. inte 300 000 eller 3 miljoner i månaden. En skälig ersättning. Och sen har du JAK, en kooperativ bank som tvivlar på räntan, men i praktiken kör med ränta med ett annat namn. Liksom andelar och avgifter. Och sen har du Oiko Credit som bedriver mikrobanklån i ett 50-tal länder. Alltså det är ofta kvinnor som får pengar till en cykel eller en symaskin eller kanske en ko eller något sånt där. Och det administreras då lokalt utav kvinnor som är oavlönade i stort sett, så att säga. Så att, och det, de gör fantastiska saker med väldigt lite. Men om man ska komma här med ett alternativt penningssystem, så behöver man ju ha någonting mer handfast än att skriva lappar. Alltså det är inte lätt att hålla reda på det. Man behöver inte det. Varför då? Det är precis det som är fel, att använda något som har någon annan kontrollerar. För det enda rätta är att skapa själv för vi som mänsklig civilisation. Vår grund är vi människor. Det finns inget annat. Människor kräver absolut att vi ska ha något att äta. Ja. Och det ligger nära att ens och knyta. Precis. Och genom det så varje människa har rätt att skapa sin egen minimiinkomst inom, ifall det finns ett samhälle. För det är det som är samhällets grund, att ta hand om varandra. Men just nu har vi inget samhälle. Vi lever i ett dödsläger. Rothschildernas dödsläger lever vi i. Särhälle. Ja. Reda är mån och vankar. Hallå. Vill ni säga något här eller herrar? Hallå, Reda. Ja, just nu så är jag upptagen. Jag skulle
ifall du väntar på något jätteviktigt så är det... Ja, jag ska koppla av. Men annars var det väldigt värdefullt ifall du kunde koppla av den. Och... Ja, du måste så... höra hur Ivan har uppfattat det här hittills nu då. Ja, precis. Vad tycker du, Ivan, om... Jag tycker först om vi tittar att förut varit högsta lön och minsta lön skillnad 9 gånger. Nu mellan högsta och lägsta lön är minst 59 gånger, ännu mer. Som betyder att vanliga människor har ingen möjlighet att biologiskt överleva sin existens. Precis. Och hela landet och hela världen styrs av kleptokrater, tjuvar, lögnare och bedragare på högsta politiska poster. Precis. Som utnyttjar situation att vanliga vad ska vi säga, undersöter som arbetar för dem. Om vi tittar... Nej, men du måste säga någonting nu om den här pengen. För det här vet vi ju, det du säger. Jag är inte kompetent att svara. Vi behöver hitta en lösning. Jag är absolut inte kompetent att svara om dessa pengar. För det skulle inte vara svårt för dig att fylla in en gång i månaden och få 10 000 svenska kronor för det här, eller hur? Nej. Det skulle vara behagligt då. Och det skulle vara rätt, för det är ju, du fyller bara in ditt namn, skapar ditt belopp. För vuxna är det 1000 vir, vilket är 10 000 svenska kronor. Mm-hmm. För skolbarn 750 och för förskolbarn 500 vir, 5 000 kronor. Mm-hmm. Och sen kommer du till urfolksföreningen så kollar vi om du är lojal urfolket och då bokför vi det. Mm-hmm. Ifall du inte är lojal vår urfolk så går du till en annan urfolk som kanske tycker att du är lojal dem. Och de kan bokföra din också. Jag är bara lojal till, vad ska vi säga, mig själv. Och jag fattar inte någonting. Och jag, varsågod, ni kan behålla dessa pengar och dessa bokföring och så vidare. Men då finns det ingen ordning. Och då kommer, alla, då kommer det skapas det här massmordet. Jag avstår från det eftersom jag ska inte bo här. Men det här är, det är därför det är inte så frivilligt heller. Vi kommer att fylla det för de människor fylla. Som... För det finns, du ser du, det finns en oxa som är care-oxa. Jag avstår från all den finans... Men om du inte förstår sådana saker så måste vi ju mata dig ändå. Du kommer, du kommer ju få dina 10 000 ändå. Du kommer få dem, för vi kommer fylla in för dig, care också. Vi take care of dig som vi inte förstår. Jag avstår. Men så är det. Ja, men någonstans måste du ju äta, va? Jag avstår. Oavsett att du flyttar så måste du ha lite mat. Och sen, och sen ifall du fyller några arbetsuppgifter, då kommer du få mer än så. Du kommer få professionell också, ifylld också. Så är det. Men riktigt att definiera de här oxa i svenska kronor, det tycker jag verkar helt vansinnigt. Vi måste definiera dem i landets arbete, produktion. Nej. Det måste ju vara kopplat till landets arbete och varubestånd. Ja. Men det finns ju. Och sen måste det ju jobbas fram. Vi måste ta kontakt med dessa myndigheter som är businessbolag nu. Men genom att vi arbetar med dem för att koppla det här till varubeståndet så kommer det ske. Varubeståndet, sa du det? Mm. Ja. Men de har inte kontroll över varubeståndet, myndigheterna. Nej. Det har de inte. Och det är därför de kommer vara jätteglada att vi kommer med det här. Ja, det är inte så jävla lätt att ta till sig det här som man skulle vilja. För att det självklara och naturliga, det har blivit väldigt fantasifullt behandlat. Människor är ju vana att inte tänka på någonting. Nej. Det finns också Åsa Brandberg som försöker skaffa sin egen... Jag tror att hon har dött. Jag vet inte. Hon är fel. Jag vet inte. Det för något år sedan någonting fick jag något meddelande att hon var döende. Men jag vet inte. Åsa Brandberg, vi kan ju googla. Åsa Brandberg, Åsa. Hon har nog, hennes system har nog dött med henne skulle jag säga. Men tregreningen är naturligtvis väldigt...
aktuell fortfarande, att man har rättsväsendet och ett... Vad hette hennes pengasystem? Ja, vad hette det nu då? Du hade boken... Pengar på planetens villkor. Ja, det kan hända. Det står inte så mycket om det. Men i varje fall. Lever hon eller? Vi kan inte ta reda på det. Jo, det kan man. Men vad heter det, den adressen? Jag har gått igenom tusentals... På väg till Norsborg, hon bor någonstans där. Var bor hon? Hitta.se. Jag heter nu rätt. Och så brann det. Vad heter det? I varje fall, vi går vidare. Mm-hmm. Och... Alltså, det, Mälarheden hon bor. Ja, just det. Mälarheden. Jag har varit hemma hos henne en gång till. Mälarheden. Hur stavar man det? Mälarheden. Men har du inte den här privata folkbokföringen? Vad heter den nu egentligen? Men i alla fall, det är inte så viktigt för vår möte. Det här är inte vår mötes mening. Men alltså, dina skriverier och funderier här... Det är saker som jag känner att jag borde ha försökt sätta mig in i. Ja, men vad bra. Men i varje fall så, i varje fall så har du fått det nu äntligen. Ja. Det är det viktigaste. Man kan inte kräva att du skulle satt dig in tidigare. Det är viktigt att du har kommit och du har fått dig inledande. Det är lite för många vilda dimensioner för mig att hänga kan på. Du säga vilket är vilt? Du använder väldigt vilt, ordet vilt, måste jag säga. Ja, men det är mycket alltså som det är en sak är ju att bevaka strålning, radioaktiv och elektromagnetisk. Men de kommer ju inte tillåta dig att stoppa strålningen. Om inte att bygga upp ett alternativt penningssystem är väldigt knepigt. Men vi behöver inte bygga upp den. Vi behöver bara säga att vi har etablerat en metod. Det är det enda vi gör. Ja, men din metod måste ju gå via kronor och då är det inte vi som... Inte bara kronor, alla världens pengar. Jo, nej just det, men jag menar... Det här är världsmetod. Då är man fortfarande fast i de gamla valutorna. Ja, det är ju övergångsfritt. Alltså, bitcoin är ju ett gigantiskt energislöseri. Det, det är mycket värre, det är ett dödsfälla för alla människor. Men det är pyramidspel. Bitcoin är ett pyramidspel. Och det är bajar redan. Eftersom alltså, den kreerade bitcoin han dog. Bitcoin-datorn på Island drar mer ström än... Jag kommer inte ihåg vad det var. Alltså det är jättelik... Alltså det är fruktansvärt dyrt energimässigt och datorkapacitet. Det är precis dit de vill få oss. Men det är därför det är nu som vi kör med också. För att vi ska inte hamna i bitcoin-fällan. Men vi går vidare. Du behöver inte svara på det nu. Nummer 4. I gudaländernas rättigheter heter Ecological Environment Safety Structures. Förlåt? Ekologisk miljösäkerhetsstrukturer. Ekologisk miljösäkerhet, sa du det? Strukturer behöver vi för det. Det måste finnas verifierade och validerade strukturer för ekologisk säkerhet. För ekologisk miljö. Och då kommer det ju ändå tillbaka till verifierade och säger du att validerade. Det ska vara ekonomiska förutsättningar för det? Nej, det här är bara en rättighet. Ja, att ha ekologisk... Läs rättigheten som man hör vad du säger då. Rättigheter är följande. Strukturer. Det ska finnas strukturer för... säkerhet av ekologisk miljö. Ja, det kan man ju önska sig.
Och det behöver du inte diskutera så mycket. Det förstår ni mycket väl. Mm. 5. Unions of National and Indigenous Military. Så det här är ju då... Unions. Ja då, talar de här folk på svenska, med is eller? På union. Enighet. Union. Ja. Unioner av nationella och urfolks militärer. Militärer. Jag vet inte om vi ska ha så mycket militärer, precis. Nej, men precis. Det måste förbättras. Jag kallar det för ordningsmakt. Ordningsmakt. Precis. Ordningsmakt. Skriv dit det istället. Ja, precis. Vi precis pratade om det, att vi ska inte ha militärer som yrke. Men det är ju, den är ju helt kapad utav maktstrukturen. Alltså detta att Sverige glider med i NATO så långt som NATO vill utan att man har gått ut till folket. Mm. Men det finns ingen Sverige fruktansvärt. Ja. Sverige är bolagiserade korporationer. De har upplöst staten 75. Och det är det vi försöker återetablera. Men punkt 6. Punkt 5 kan vi ju fortfarande prata om. Och då är det ju precis det att den här ordningsmakten ska vara baserad i familjelivet, i etternas rättigheter. Att det är fäderna och sönerna i etterna och familjerna som ingår inte i de här homosociala, militära, aggressiva massmördaranläggningar. Men som bor i sina familjer, har sin födslorätt, skyddar sina familjer, sina ätter, sina folk. Och de samlas regelbundet för att öva, för att kunna försvara dem. Och de har vapen och de har organiserad struktur som också överses av lokal urfolks- och nationell ledning. Jo, det är väl riktigt. Det måste ju vara så, som de sa för att om du inte kommer att försvara den första byn som blir anfallen, så ja, då finns det ingen som vill försvara dig när de kommer till din by. Precis. Och snart kommer ju riktiga robotar. Vi har bara 5 år. De har redan, jag precis såg en video om att i Japan har de kommit så långt med militära robotar att det är redan några månader sedan som det hände incident på en laboratorium där 29 människor mördades av 4 robotar. Och en av dem var isärplockad, men den lyckades själv att plocka ihop sig. Var har du den här informationen från? På internet. Och det finns, det här är, och den här roboten lyckades ihopplocka sig själv genom att, och genom wifi plocka ner information, programmering för att göra det. Men tack och lov så var det här ändå inom laboratorium, och det var ju en incident. Det var inte... Alltså du påstår att 4 robotar tog livet av hur många då? 29. Jag påstår inte, jag bara berättar vad Det är en sån där sak som kan dyka upp på internet och som man inte vet. Men har du kollat? De visar robotarna. Det är jättehäftiga robotar. Annars, jag menar, jag är ju inte så rädd för det är en artificiell robot som är stor intelligens. Däremot för mänsklig dumhet är jag fruktansvärt rädd. Alltså att robotarna skulle ta över världen uppfattar jag som väldigt osannolikt. Men har du kollat det? Har du kollat vilka Boston militär? Det är en bolag som heter Boston Electrics. Och de har... kan göras självtänkande och självgörande, det är väl ingen omöjlighet. Och inom då är... 5 år kommer det finnas robotar som går och knackar på dörren istället för att kronofogden. Och de kommer fråga, har ni chipiserat er? Det är därför jag har sammankallat er. Har ni chipiserat er? Yes, ja.
för ja, visst. Och de kommer direkt erbjuda dig chipiseringen och han kommer inte gå iväg innan du har, han kommer vänta på dig tills du kommer ut. Han har ingenstans att gå. Han behöver inte gå till frun alltså. Så det här är varför jag har kallat till er hit. För det här, jag ger alla sista chansen att, och inte bara jag tillsammans med Leif. Vi ger mänskligheten sista chansen att skapa en kärleksordning. Och det finns ingen senare möjlighet. För de har redan de här robotarna. Och det är officiellt utlyst nu. Att IBM-datorer redan har artificiell intelligens. Som styr hela Mastercard. Som styr den här A-skatt. Och Louise väder kommuniceringstekniken för hela världen. Som skapar tsunamis, som skapar... Är vi på hjälp nu? Ja, precis. Så de har all teknik och de berättar inte... De har mycket mer än vad jag har sagt nu. Ja, det tror jag är mycket möjligt. och vi måste få kontroll över det här. Vi kan inte låta dem bara göra vad en fan de vill. Så ska det inte fortsätta. Om det gör artificiell dumhet som leder till de här börskrascherna. Därför att alla har programmerat att köpa i det läget och sälja i det läget. Och så blir det som man springer på en båt från ena sidan till andra allihopa då för att rädda sig. Alltså snart kommer bostadskraschen. Förlåt? Bostadskraschen kommer snart. Mm. Ja, det borde den ju göra om det var någon heder i penningsystemet, men det är ett pyramidspel som de fortsätter att driva in absurdum. Men vi kan inte diskutera så mycket, för det är jättemycket vi måste göra nu. Ja. Vi måste gå vidare. Ja, hittills går det att smälta, ja. Så sexan är transparent balancing of all resources, open source technology and loving mind control. Den är väldigt, väldigt uppretande. Men... Ja, låt oss hjälpa dig att översätta det där nu. Vad var nu... Alltså, genomskinlig, transparent balans av alla resurser. Ja, så långt begriper jag. Men sen kom du in med någonting om... Och så går vi vidare. Bisatsen där var en helt annan dimension. Precis. Flera dimensioner där också. Open source technology. Nej, men fortfarande på sexan. Efter det är sexan. Så vem kommer att balansera allt det här så att alla får vad de behöver och att det blir kvar till nästkommande generationer? Open source technology. Det vill säga, det har vi ju redan med Facebook och alla möjliga alla dessa nätverk som vi kan ju pumpa in det vi behöver. Vi ger genom öppna vad heter det, open source på svenska? Ja, det undrar jag också. Öppen källa. Teknologier av öppna källor. Men sen finns den till väldigt lurig och lite skrämmande formulering. Loving mind control. Kärleksfull tankekontroll. Ja, det vore önskvärt. Eller hur? Det behövs, människor behöver stöd att ha kärleksfull tankesätt. För just nu har vi ju jätteskrämda kontroll människor. Kontroll är lite för starkt ord. Men det genomförs, precis, det är för starkt ord. Men det genomförs genom utbildning. För det har vi nu väldigt skrämmande mind control. Och vilket är dödskult. Jag tror nog ordet kontroll behövs det. Vi måste ju kontrollera att det inte längre är så som nu. Att alla massmördare kan göra vad som helst. Ingen kontrollerar dem. De kan tänka vilka hemska saker som helst. Planera massmordet. Och det finns ingen kontroll. Man kan faktiskt... men i alla fall, vi går vidare. 7. Health safety systems. Birthright for humans, fauna and flora. Ja, börja översätta nu, får vi se.
Hjälp mig. Ja, vi hjälper till om vi kan. Hälsosäkerhetssystem. Födslorätt för människor, djur och växter. Vi förstår oss lite så. 8. Food chain structures for humans, fauna and flora, with lands, waters and air. Så det här handlar ju om struktur, att vi har rätt att ha strukturer för matkedjor som är säkra till människor, djur. Ja, som att du stoppar in och gifter i någon led utav tillverkningen. Och både för landskapet, för vattnet och luften. Alla dessa tre är ju totalt förstörda nu, snart. Ja, det är illa. Så den rättigheten. 9. Industry, private and public housing management. Så människor har faktiskt rätt. Deras urfolksrätt är till privat och offentlig bostadsförvaltning. Så att det verkligen blir samhälle äntligen. Så att alla har de bostäderna de behöver. Så som det inte alls är nu. Och industri också. Att vi har möjlighet både att vara inom industrin och ta vara på industrins skapelser. Sen 10. Reliable energy structures. Det är vår rätt att ha reliable energy structures. Vi behöver inte betala för det. Det är vår rättighet. Det är all denna civilisationsutveckling som nu har gjorts till makabel kannibal vansinne, där man måste ha energikällor som är världsförgörare. Det ska vi inte ha. Så den går vi vidare till 11. True knowledge structures. Och då handlar det ju om sanningsenliga kunskapsstrukturer som vi har rätt till. Ja, det låter bra. Och där har vi använt ordet på svenska urbildning istället för utbildning. Urbildning. Så att man får verkligen urkraft. Att det är ett förrädiskt ord på svenska ur, för att det är också något som rinner ur. Så att jag tror inte det är bra. Urinbildning. I varje fall. Urbildning är ett sämre ord än urkraft. Ja, men skitsamma, det där rånar du nog. Precis, vi behöver skaffa definitioner som tillfredsställer de flesta, men alla kommer aldrig att vara nöjda. 12. Reliable communication networks. Tjena. Reliable communication networks. Mycket intressant. Det är en jätteviktig rättighet vi har. Vi har rätt att ha pålitliga kommunikationsnätverk. All denna utveckling, all denna kommunikationsteknik. Men måste betala för... Och dessutom så har vi ingen kontroll över det nu. De här nätverken, vi har ingen kontroll över dem. Så får det inte vara. Du har klickat att du går med på alla deras vansinnigheter. Men så enkelt är det inte. För att kontrakt ska vara lagligt så måste jag ha haft möjlighet till inflytande under kontraktet. Eller så måste den vara verkligen så som i vårt läge vi agerar. Vår urfolkskonnars laglighet är det här akuta läget, det här akuta krigsläget, att världens civilisation står under sin extinction-läge, va? Och det är därför vi skyddar alla 7 miljoner nu. Och nummer 13. Stable control by the loving, wise and loyal of all power centers and the destructive. Så
Nummer 13 handlar just om att vi ska ha kontroll. Skilj på styrning och kontroll. På svenska är det två olika begrepp. På engelska har du ett begrepp, control, som betyder både, eller som betyder styrning. I svenska så lurar man folk genom att säga att vi har kontroll över situationen, och då menar de bara att vi har mätten med den här mätaren. Ja, och så tror folk att de har styrning över processen, men har ingen makt över processen alls. Man kan ha kontroll över sån här kontroll över vad som händer i Fukushima, men man har ingen som helst styrning utav processen. Okay. Så det är luriga ord där. Alltså. Det är Geiger Miller. Nej, det här är bara det här är någon icke-joniserande strålning, alltså elektromagnetisk strålning. Så den men sån här kan du se var alla de här telefonmasterna sitter på husen och så där. Hur mycket kostar den? 2000 ungefär. Och det måste ni köpa allihopa. Ja, bara man kan lita på dem så. Jo då, den här är lite krasslig nu, för den har ju slängts runt väldigt mycket. Men har du köpt den från Karl Hellberg? Nej. Nej, jag har inte köpt den. Chris köpte den. Men den funkar bra ifall den fastnar. Alltså den svajade så mycket i världen där som man inte är klok på. Nej, men det är det den gör. Elektromagnetisk krigsföring. Den skjuter så där svajigt. Men nu fortsätter vi. Så 13 översatt skulle vara stabil kontroll utförd av de kärleksfulla, visa och pålitliga. Snarare styrningen än en kontrollera. Ja, ta styrning där i alla fall. Men jag menar inte bara styrning här. Det menas just kontroll. Mm. Nej. Eller kontroll och styrning. Ja. Okej. Så, och det är viktigt att det är de som är vid styret och kontrollen, utför kontrollen, måste vara, ha gett ed till urfolket. De måste vara kunniga och visa. Och de måste vara kärleksfulla. Ifall någon av de här kriterierna inte är uppfylld, så kan de inte vara styrare och ledare och kontrollanter. Och då ska det här styret och kontrollen utföras av alla maktcenter. Alla viktiga instanser och de destruktiva. Och sen är vi framme redan i den sista, 14. Var kom de destruktiva in i det där för nu då? Ja, man måste ju ha uppsikt att de inte håller på att igen skapa några förskräckliga krig och ja, men det var ju att kontrollera de här vise, att de var vise. Det ska vi ha. Nej, de kärleksfulla vise och kärleksfulla kontrollerar. Ska ha överhöghet över dårar som jobbar med det nedbrytande. Ja, att vi kan ta bort bocken som man försöker vara trädgårdsmästare, det är jag fullt med på. Ja. Och 14, den sista aspekten av gudaländernas rättigheter är access to all the powers of the loving rulers, societies, networks, neighbors, families, etc. Så det är jätteviktigt att vi ser till att var och en har tillgång till kärleksfulla människor, nätverk, samhällen, föreningar, familjer, processer, vad som helst. Bygga lag. Så meningen är att hela livet ska vara en kärleksfröjd i vår ordning.
Och det är en rättighet. Ifall det inte görs kärleksfullt, då är det olagligt process. Jag menar, det innebär inte att man kommer inte behöva avrätta några som inte ger sig från att exterminera till exempel. Ja, som kallar dig för rasist till exempel. Du behöver inte avrätta. Nej, jag menar, det kan ju, det kommer att finnas till och med avrättningar som, men det, även avrättningar kan vara kärleksfulla. Ja, det kan det kanske vara. Ifall den människan inte ger sig att leva i kärleksordning, ifall den planerar massmord och... Jag vänder mig mot dödsstraff. Ja, men om den här skyldige finner sig vilja hellre avstå från sitt liv än att ändra sig. Precis. Då kan han så ifall den här, människan ger sig inte och vill inte sluta skapa lidande och inte ger sig på att leva i kärleksordningen och inte vill göra det och planerar att skada människor, då kommer det finnas behov av att avrätta sådana människor. Och det kommer att ingå i kärleksordningen. För att det är justified. Hur är det? Berättigat. Det är berättigat för att rädda och för att skapa till och med kärleksordning. Så måste man faktiskt lägga ner dödsordning. Man måste av... Alla dödsstraffordningar har till slut använts utav missbrukas av makten till något helt annat än vad småfolket tänkte att det handlade om. Alltså när du inför dödsstraff så kommer du själv drabbas av det med konstiga anklagelser. Vi har inte tid. Om fem, vi har kanske till och med 3 år bara, så kommer robot stå där. Han kommer inte fråga dig om du vill ha dödsstraff eller inte. Han kommer bara skapa det. Så vi kommer behöva... Ja, men alltså, bara titta på... Om vi tittar på USA. Vilka om ett, FBI till exempel. Vilka var de... Ansåg de vara de främsta straffienderna? Ja, först var det Martin Luther King. Och sen var det John Lennon. Mm. Stod högst, stod... Malcolm X. Ja, men ja. Alltså de två personerna stod som högsta statsfienden för den säkerhetsorganet, alltså så vrickat kan det bli. Det är ännu mer vrickat. Men du inser ju att vi har väldigt lite tid för att vända på systemet. Vi har ytterst lite tid. Ja, den som inte vill gå in i det kärleksfulla systemet, om han väljer att då hellre avstå från sitt liv, så då. Precis. Jag tycker inte att vi ska tvinga honom, utan att kan han inte acceptera att att leva i kärleksordning, ja, och vill leva i dödskult, då måste det finnas en utväg, ja, att denna människa, ja, kan, ja, så kan man ha möjlighet att elimineras, ja, ja, för att inte all mänsklighet ska utlånas, ja, för då är det i princip ett självmord. Ja, just det. Men alltså en sån regel kommer maktmissbrukarna att försöka använda i främsta hand mot oss som försöker skapa det. Jag håller med dig. Det är väldigt tveksamt. Så du menar de skulle tortera dig till du själv valde självmordet? Menar du det då? Det är alltså, du själv som ska avgöra om du väljer det straffet. Nej, men säg på ett annat sätt. Dessa människor som äger nu de här banksystemen som håller alla människor gisslan. De kommer inte godtyckligen att ge iväg sin makt. Nej, inte sitt liv heller.
och inte sitt liv heller. Men det enda sättet här är ju faktiskt... Du måste välja endera. Antingen sitt liv eller att avstå från sin makt. Så här är det. Att vi helt enkelt kommer att säga att er verksamhet är olaglig, overifierad av urfolks ledare. Den måste genomgå urfolks decentraliseringsprocess. Och vi har väldigt kort om tid. För ni vet ju själva, ni som har dessa banker, att ni har investerat i de här artificiell intelligens och robotarmén. Så vi har till er för dessa brott till dömt dödsstraff. För ni håller på att skapa extermination of humanity and all life on earth. Men vi erbjuder er utgång, utväg. Så ni kan acceptera att urfolksledare kommer nu att kontrollera dessa system. Ja, de måste få sin makt. Ja, och vi kommer erbjuda er istället att ni kommer att ha alla 14 judaländernas rättigheter tillgodosedda. Ni kommer inte behöva sitta i fängelse ens. Ni kommer att vara fria människor. Men ni kommer att behöva berätta till de kärleksfulla urfolksledare vad ni gör. Och ni kommer inte ha rätt att skapa nätverk för dödskulten längre. Och ni kommer att behöva jobba för att av er tidigare ledda system används av kärleksordningen. Och det är faktiskt ett oemotståndligt erbjudande. Trots att de har för sina brott fått dödsstraff, så vi eftersträvar inte att mörda dem. Det är det som är grejen. Och det här är inte romerska lagstiftningen heller, som är öga för öga, tand för tand. Och, Det behöver inte bli samma öde som Ceausescu och Mussolini då. Nej, vi vill ge även dem kärleksordning. Ifall de vägrar och vill fortfarande hålla oss fängslade och massmörda oss, då vi fortfarande påstår att de har tilldömts dödsstraff från oss. Så fungerar det. Hörde du mig, Ronald? Alltså du har grubblat en väldig massa om massa olika konspirationer. Det är väldigt svårt att ta in allting. Det här är ingen konspiration. Det här handlar om... Det finns två verktyg inom urfolksordningen. Det är de här pengarna och urfolksting. Ja, det är juridiken alltså. Juridiken är romersk domsrätt. Det här med jure. Och det är ju... Admiralty law. It's the law of jure. Jure is jura in Sanskrit. It's the law of the sea. Och it is not the law of the land. Så det här är inte juridik. Det här är urfolksdomsrätt. Gudaländernas rättigheter. Och den är the law of the land. Den lurar inte människor så som juridiken gör. Och juridiken är svart magi. Precis som bankirtjänsten, ämbetet är svart magi. Det är bedrägeri. Oh, ja. Det är ett fruktansvärt massbedrägeri. Både juridiken och bankämbetet. Och det är precis det som vår gudaländernas domsrätt eliminerar. Och vi skapar urfolksdomsrätt som heter gudaländernas rättigheter. The rights of godlanders. Och alla dessa 14 rättigheter ingår där. Och vi, Leif och Ditta av Gudalandet, är beskyddare av den här jurisdiktionen världen över. Det har etablerats och det är lagligt etablerat. Det finns alla dokument här, ni kan titta igenom dem. Och det finns... Indigenous World Order Bank of Gotland, vilket är världsbank som ersätter Federal Reserve Bank. Den är här.
Än så länge. Men vi har vidtalat Riksbanken. Och sen finns det Indigenous World Order Court of Gotland. Mm. Som har den här världsliga domsrätten. Mm. Och vi erbjuder Rules of Redemption and Compensation. För alla fruktansvärda lidanden som alla människor har haft. Så de kommer få kompensationer. Ja, då blir han fattig en rådskild hönsjämmen. Då blir han väldigt fattig. Men vi kommer fortfarande tillåta honom ha hans födslorätt. Vi kommer se till och försvara alla hans gudaländernas rättigheter ifall han går med på att ska kompensera alla. Att upplösa den här döds extinction-greppet över världen. Då får vi ha en mera normal kompensation än de har med advokaterna i USA, för där kan man få miljoner för man har snubblat, låtsas snubbla på en hotellmatta. Ja visst. Det är väldigt, väldigt beroende på om man har en bra advokat. När Silbersky, han påstår ju nu att det är en skillnad på den rätt som folk väntar sig och den juridiska rätten. Den domsrätten. Ja. Domsrätt heter det, inte juridisk. Juridisk är romersk rätt. Ja, men det, nu citerar jag Silbersky här. Mm. Att man måste skilja på moralisk rätt och juridisk rätt. Så det, han har helt och hållet övergivit förhoppningen om att man ska kunna åstadkomma någon moralisk rätt. Mm. Men så de här handlingarna har vi ju gjort just på grund av den här nukleära och elektromagnetiska extinction. Ja, det är en mycket bra början. Men som jag har sagt till konnen här, vad heter han nu då? Leif. Att vi måste nu börja på att ha en sorts lexikon där man kan slå upp begrepp som man inte har hunnit assimilera. Det har vi. Vi har det. Så det finns följande dokument som finns på webbsidan loveorder.info. Kan du skriva upp det? Loveorder.info. Order.info. Och där finns det alla dessa domsrättsdokument. Och de viktigaste av dem är stadgarna av Världsbanken av Gudalandet och stadgarna av Världstinget av Gudalandet. De finns på engelska. Oh ja, och där finns också definitionerna. Där finns också definitioner. Ja. Vi måste ha en särskild bok som heter Definitioner för att det är så jävla mycket som är ovant för den vanliga människan. Så man måste minst kunna slå. Alltså bara de här sociologiska, statistiska grejerna du pratade om, verifierbarhet och validitet. Jag har glömt bort dem, jag läste dem på universitetet. Men det är väldigt enkelt. Det är inte saker som jag omedelbart fattar när det kommer i en mening jag måste tänka efter. Det är bara det att de är så roliga med W. Det är typ verifiera och validera, så som John Travolta gjorde, va? Verifiera och validera. Och så får vi ordning på det hela. För det är ju så att just nu har vi ingen statkonungar i Sverige. Den har bortbolagiserats och privatiserats av Rothschild-maffian och company. Och för att vi ska få tillbaka vår stat så verifierar vi och validerar varje bolag. Och frågar dem, vi vill se era avtal med staten Konungariket Sverige. De har inga. Ifall de visar, de kommer, det enda de, vi har redan kört det här i 2 år nu. Vi frågar dem att visa deras avtal. De visar bara något avtal från någon politiker som har signerat någonting på Skatteverket eller på Regeringskansliet. Och Regeringskansliet är ett businessbolag registrerat i Duns & Bradstreet.
Vilka? Dansen Bradstreet, dnb.com. Skriv upp det, dnb.com. Vilka då? Skatteverket, vad sa du? Både Skatteverket och regeringskansliet. Och alla myndigheter, de är alla registrerade i påvens bolagsregister. De är registrerade hos Mosaiska församlingen. Businessbolagsregistret som heter Dansen Bradstreet. Det är så det har gjorts. Det är så de har stulit allt från oss. Och det räcker att vi bara verifierar och sen validerar varje signaturhållare att den har avtal med urfolket. Alltså nu kom det med ett för mig ganska vilt påstående här. Du sa att regeringskansliet, ja, och vad mera? Alla myndigheter. Alla departement. Och departement registrerade som bolag och så? Registrerade som businessbolag. Var någonstans? Dunson Bradstreet, dnb.com. Browns? Nej, dans. Dans, dnb. Ja, .com. Dansen Bradstreet-registret. Med alla världens miljontals businessbolag. Och de har sickcode.com. De är registrerade också på sickcode. S-I-C-C. Och det är sickcode. C-C i mitten. S-I-C-C-code. Så det är på det viset de har skapat den här världsordningen. De har registrerat alla i en businessbolagsregister. Och de taxerar alla. Och de därmed är alla deras bolag. Och vilket är väldigt intressant är att den här dnb.com skapades av de som avskaffade slaveriet. Slaveriet? Ja, ja. Det här är mycket smartare slaverisystem. När man har privata bolag och alla tror att de är fria och jobbar för sin egen stat. Ja. Och de verkligen presterar, va? Mm. Och kan, ja, drivas in i det yttersta. Jag får bara verkligen hoppas att Roland och Ivan försöker att sätta sig in i det här. Hur det är när man inte slåss bara en liten del utan försöker ta tag i det hela. Och så fundera på, måste vi ta tag i det hela eller behöver vi inte det? Jo då, de vet det. Ja. De är jättehärliga och kunniga. Ja visst är de det. Det är ju därför som det är så viktigt att få någon sorts kärna av människor som verkligen har tagit del. Men det är så synd bara att det är så mycket kunniga människor som arbetar. Som man håller på att slåss i luften hela tiden. Precis, precis. Och den är nästan utkänta nu. Och dessutom utan bolagiseringen, vad hände mer 75? Att de tog bort personligt ansvar. Mm. Det var de två sakerna. Tjänstemannens ansvar försvann. Ja. Det är bara de här, och här i våran konstruktur så har alla personligt ansvar. Och det är därför vi har de här stadgarna av världsordningen. Och det är därför vi måste signera ett avtal med varje statskon. Och det är därför måste man läsa de här stadgarna. Och inom dem finns också papper här som bara några rader på. De talar om. Det är viktigt, det kan ju vara roligt för någon att ta del av. I de stadgarna finns också den här domsrätten om brott mot folkgrupperna och urfolken och även internationell brottsskala. Så de finns i de här stadgarna där på laworder.info. Den här Statutes of Indigenous Code, alltså, of den Godland. Här, är det du som sköter den hemsidan? Ja, ja, ja. Och där finns de här två stadgarna som är grundläggande för Världsbanken of Godland.
och för världstinget av Gotland. Och världstingsstadgarna är rätt omfattande. De är 65 sidor för de kommer ytterligare att förbättras. Men i varje fall där finns det tillräckligt med domsrätt för att döma för kriminella gärningar. Det finns redan ordnat det. Men det är bara på engelska tyvärr. Så det är mycket som ska göras för att översätta. Det är ju... Men det är bra nog för att börja med. Nej, har du inte det från pappret med? Det var konstigt. Men vad letar du efter? Jag letar bara efter pappret där jag har förklarat att den här världsordningen med pyramidspelet med bankierna, det är ytterst förödande för riksdagsmännens moral. De har ingen moral alls, riksdagsmän. De kan ju inte ha någon moral när de är bara... De är inte tillåtna att ha någon moral. Lögnhuvuden är de. De är anställda för att vara lögnhuvuden. Ja, men det kan de ju få reda på svart och vitt då. Ja, nej men... Så jag har erbjudit mig att bli folkpartiledare. Enligt den här rätt åt alla, orätt åt ingen. Frihet under ansvar. Det är bäst att ge att... något innehåll åt det. Det har jag inte fått något svar på. Det är bäst att du blir kung i något område. Va? Du måste bli hellre kung i något område. Och skapa urfolksting där. Ja, ja, ja. Och börja ge människor att de fyller sina riktiga pengar. Det är det som är värt att göra. Ja, men jag menar så länge vi har det här privata penningsystemet så... Nej, men det skulle vi ha fortfarande. Så är det som Mayer Emschel Rothschild sa, ge mig makten över ett lands valuta så kan jag bortse från dess lagstiftare. De ligger i hans hand och det... Så ska vi göra en liten paus nu? Ja, nu gör vi en liten paus och nu tänkte jag gå ut och röka för...